Nei. Fuck it, kom igjen, boys. Kom igjen, boys, vi skaper masse. Fortsett med å gjøre fissemål. Nei, men vi må ha mer på andre boller og første boller. Fuck! Andre og første boller, da. Masse bra spill offensivt, men vi må slutte opp med det tullet defensivt, da. Nei, det er jævlig enkle mål. Det blir ikke lett å vinne fotballkamper, så det er bare for å slutte med en gang, gutta. Men fortsett offensivt. Nei, vi kan ikke jogge rundt, boys. Vi kan ikke jogge rundt og se på andre bollen og sånt. Hvor faen, ta jobbet, altså. Følg mannen i boksen. Enkla jævla mål. Det här ska vi fan bara vända. Det finns inget jävla annat, alltså. Det finns mer i utan. Det är bara 3 poäng som gäller idag. Helt oaktuellt att ta 0 eller 1 poäng mot de här. Helt oaktuellt. Kom hit då. Nej, inte det. Hoppa. Och säga varje gång vi har bollen så är det ju målchans. Jag tror också att vi hade hållit momentum matchen inte släppt in de målen vi har gjort så hade vi säkert gjort ett par till. Det är inte svårare än så. Så att, jag lämnar ordet till Jocke så får vi bara få lite ord på det vi kräver i försvarsspelet. Då ska vi vinna den här matchen. Det finns ingenting annat. Också. Den här matchen ska vi vinna. Och det hoppas alla känner. Nummer 1. Det är att vakna. Det är fan att vakna så vi är framåt, fem hur bra som helst. Skapa målchans efter målchans efter målchans. Varje gång de får bollen, livsfarligt. Lyckas göra mål efter en jävla hörna vi har. En hörna vi har, inkast. Det har de gjort mål på. Och så ändrar vi segern. Rent taktiskt. För det första, börjar de spela långt som de gjorde på slutet. Då vet vi vilken uppställning vi har. Mikael och Anton bytte plats på höger sida, Junior och Talvelen på vänster sida. Den är alla klara över, okej? Okay? Om de fortsätter spela, som de har gjort, vi har brutit bollen många gånger, men de vill spela på sin vänsterkant. Heinz, gå upp och hota från början. Så fort de spelar åt vänster, alltså den höger mittstoppen, tar inte vänster, fall. För de har tittat nummer 14 en enda gång, de har inte vänt på han en enda gång. Däremot försöker de vända lång ut på Vikne, och vi kommer byta bägge ytterbackarna nu. Så Sol, du får jobba in i mitten. För ytten går in i mitten från början. Julia Anton trycker. Sol i mitten. Heinz, fejka och gå. Sen är du med om den långa vändningen kommer. Det är den de försöker hitta. Okej? Okay? De gånger vi blir lite lägre. Det gäller inte bara att flytta i sidled. Man måste flytta upp också. Man måste flytta upp och så tajtar vi ännu mer bakom. Nu ligger vi flyttar. Sidled, ingen som stöter. De har ingen press på sig. Är det min zon? Jag stöter. De andra bakom. Tajta till det. Försök ta några meter. Okej? Okay? Men, vad fan, det spelas åt bägge håll. Matchen spelas åt bägge håll. De har gjort 3 mål på 0. På 0-0-0. Det går inte. Det är inte bra nog. Nu sa vi det. Innan så har vi 100%, när vi kommit upp till 95, nu sitter vi här, kommer bli 45 långa. Ger vi 100 andra, då vinner vi. Det är ingen snack om det. Men då måste vi fan vilja försvara också. Vi kan inte ge bort mål när vi har en egen jävla hörna. Och de kommer 2 fria från mittplan. Det är helt jävla omöjligt. Okej? Okay? Tror vi på det här, går vi ut i ett jävla tempo. Och så
smäller vi in ett par. Det är läge varenda gång vi har bollen. Fortsätt röra, jävla fin rörelse. Många löp, det kommer lösa sig. Men koncentration åt bägge hållen. Mittbackarna, när vi pressar upp, droppar spissen. Då går vi på honom. Då går vi och då får de andra bakom läsa in. Skulle ytten gå då, då följer man med som ytterback tillsammans med en andra mittstoppare. Men vi kan inte låta det bli utbollen. Yes? Yes. Yes.